stadion. Vi ser alltså det är en bra diagonalåkning direkt och sen så går man över till saken med frånskjut. Vi har en liten incident där med Jacqueline, men det verkar gå bra. Och ut i tät så har vi direkt då Sofie Henriksson med sin gula ledarväst. Som fallstäcket av en helt kopplet av åkat. Över dig till Peter Erik. Ja, då har vi Sofie Henriksson som har då en meter. Fast vi har nummer 12, Hacke Hedin i Björn också. Fast Sofia har ledningen på backen. Men i Björn alldeles tätt in på. De kan bli en av riktigt. Och har då fått en riktigt bra första. Nu är det på honom 15-20 sekunder. Mimmi Björn är den som närmast efter dem förstås. Varmt kall och nu är Sofie Henriksson på väg och runda om det på. Gå in i den här svängen som blir rätt ner till växelstolen. Och det är ordentliga luckor nu. Ja, det var lite som en trista, så det skulle kunna bli gamla släckbrakar på dagarna. Det här är inte riktigt sista givande. Har du någon mer på höjden? Har du någon nästa tre då som hänger ihop? Någorlunda? Ja, det har blivit några meter mer nu då till Jacqueline Lofner. Men hon hakar på där. Men då hon har ändå tappat många meter. Jajamän, och samtidigt har han skattat ut. Det ser ut som om Jacqueline ska kunna ta runt på. Ja, då är det mer eller mindre skattade nu i det här tiden. Jajamän, och in mot läggningen här då har vi då Sofia Henriksson. På vägen är från Strömmingsgrepp till sin gula väg. Och vi ser att skapa på det här i natten och kommer vi in mot läggningsområdet. Så det är så då att man passerar en viss tid där. Det ska man åka vilken tid man vill. Så får man åka fritt där med den klassiska utrustningen. Samtidigt har vi den här hyllan. Här blir det satt nummer 612, Mimmi Björn, som är alltså på väg in som nummer 2 här för förväxlingen. Och då samtidigt kan vi kika grann på Sofie, hur hon sköter sig där i sidbytet. Så där går hon ner och sen så knäpper hon upp sidorna för att ändra om till skate-delen då. Och här är en betryggande ledning. Vi har en minskning här med kulturen och nu ligger det alltså då 20 sekunder efter. Så att Sofie Henriksson har utökat sin försprång ännu mer. Hon har gått riktigt starkt här liksom. Dinosbacken och ner tycker jag. Det är härligt att se. Hon verkar komma in bra här med min skidåkning. Kom igen! Det är riktigt hyggligt.